Sacco Grimaldi. 2-0 för USA. Det är en mardröm det här för Tyskland. Och vilket skott utav målskytten. Ja, det är ett timeout-läge för Tyskland som inte kan byta chanser mot det här skickliga USA. Nu är det böljande spel. Tappar puckar på blålinjen. Det går inte. Det får du inte göra. Grimaldi ligger på rulle och prickskjuter i.